York City, baby! Första taxiresan och klockan är 6 på morgonen, svensk tid. Vi sitter i en yellow cab och det gick bra i tullen. Daniel blev såklart utvald till slumpmässigt. Det är så slumpmässigt alltså. Nu ska vi alldeles strax åka över Brooklyn Bridge. Jag kan inte riktigt bestämma vilken klassisk New York-låt vi vill åka in över Brooklyn Bridge till. Så vi har några förslag. Nu! In New York! Back in the New York. Start spreading the news. Welcome to New York. I love the city. Nu sitter vi här i en cykeltaxi på väg till Interscope Records, typ världens feta skivbolag, och vi ska dit. Tagning 2. Daniel, hur är det med din klamydia? Är den borta? Gud. Let me love you old school. I know you will dig it. Let me take you downtown. Day, night, I'll make it. Make it all about you. Everything that I do is to love you old school. Let me love you old school. Let me love you old. All right, nu befinner vi oss här i East Village, hjärtat av New York, och vi ska måla graffiti, och det är faktiskt brottsligt. Nej, det är inte brottsligt, inte om man gör det på det här sättet. Hur fett?